Jag ska bestämma här lutningen för en linje som går genom de här två punkterna. Så Jag får börja med att skriva här k värde. K värde är lika med förändringen i y genom förändring i x, alltså y2 minus y1. x2 minus x1. Sådär. Och Sedan så väljer jag ut vilken som är punkt 1 och vilken som är punkt 2. Jag väljer det här som min punkt 1 nu och det där som min punkt 2. Det spelar ingen roll vilken jag väljer. Jag kan välja det som punkt 1, det som punkt 2 och det som punkt 1. Det spelar ingen roll. Då tar vi y-värdet i punkten 2 som är 1. Subtraherat med y-värdet i punkten 1 som också är 1. x-värdet i punkten 2 som är 6. Subtraherat med x-värdet i punkten 1 som är 3. 1 subtraherat med 1 det är 0, 6 subtraherat med 3 det är 3 och eh, 0 dividerat med 3 ja det är 0. Så k värdet är 0. Eftersom y värdet är likadant för de här båda punkterna så får vi en horisontell linje då, som inte lutar uppåt eller neråt.